Jag skäms inte att panta flaskor alltså. Jag tycker det är, kolla här exempelvis. Och om man dricker ett noll i pratt, exempelvis sherry, torr sherry, jag gör det. Här har jag köpt, det är mina grejer så du har dem med från Tjeckoslovakien, kommer upp, det heter inte Tjeckoslovakien, vet jag också, men du vet vad jag menar när jag säger det. Två spänn och sen sån. Den här grumlig på något sätt, ser ut som de här julkulorna, du vet på julafton, man vänder på så tomten står det så snöar i den. Så är de här, de smakar helt okej alltså, två spänn alltså. Vitt vin köper jag och en gubbe som kommer med en sån tirlast. Vad står tir för egentligen? Ta det i röv eller? Jag vet ju inte vad det står för. Du vet sån lastbil som är plomberad kan åka rakt igenom. Han är huligan förresten kan man inte tro. Hänger ute på fotbollsplanen och skriker och gapar och håller på AIK fast han är från Göteborg. Jävlar skulle man ju stryka va? Och, nere och lyssna på Arsenal nu, eller var över på Arsenal och hörde på deras matcher och stod han och ropade I give you good vibration, you give me good vibration. Så de sjunger på sina matcher med en sån dialekt och alltihopa. Han var CP-skadad när han var liten förresten. Hade kom under en domkraft. Så gick han med bilen, pumpade upp honom, satt ungen fast under, pressades upp under bilen. Vilken jävla CP-skada stackaren alltså. Så kan du inte prata, det var inte förrän i julas hos oss på julafton. Plötsligt bara sjunga nubbevisor och grejer, bara som en apparat som gick igång. Bara stod han för strackan, drack som en börsbindare, det var inte det va. Plötsligt bara sjunga, ilan går precis mitt i en mening började han sjunga. Och nu pratar han och går käften som en lamröv på honom. Blatt hetig kille den.